Ja, Fredrik Karlström, 7-3 mot Karlskoga. Hur skulle du sammanfatta matchen? Nej, men en jävligt rolig match. Det är ett offensivt lag vi möter, serie 3an, och ja, kan inte bli på bättre sätt än vad det blir nu. Spela på Hovet en fredag kväll och vinner med 7-3. Och det är en frejdig hockeymatch att kolla på, och det går fram och tillbaka, så att, nej, men riktigt roligt. Vad säger du om din egna prestation? Nej, men det blir bättre. Jag tycker att det blir bättre och bättre. Jag menar, det som sagt, som jag sa förut, det är tufft att komma in i en annan typ av liga. Det är lite skillnad då. Jag hade inte spelat på några matcher, men kommer in och så har jag liksom successivt kommit in i det, och det har blivit bättre och bättre. Och den här matchen så kände jag verkligen att att jag var på tårna, så att det kändes bra. Du lämnar ju nu AIK med en fin prestation i ryggen, för Linköping kallar dig tillbaka på grund av skador i egna laget. Ja, precis. Det är lite skador och sådär, och de har väl de tyckte väl att det funkade bra nu. Om de har lite känningar att jag kommer tillbaka, så får jag kriga på där, så får vi se vad som händer sen. Vad låneperioden här i AIK givet, även fast den var kort? Ja, det tycker jag. Även om de, om så här, jag har inte varit AIKs spelare, utan jag har varit Linköpings fortfarande, så de har inte velat ändra för mycket i lines och sådär. Det kan man förstå. Men det har givit mig mycket ändå. Jag har fått matchminuter i benen, så att, ja, men det är bra. Och nu som sagt lämnar du AIK för Linköpingen. Vad tror du då om det AIK som du lämnar just nu? Vad tror du om lagets förutsättningar? Nej, men bra, det är ju bara att titta på tabellen, så den ljuger inte. Det är vi säger nu. Vi är ett topplag, vi är i första serien. Så nej, jag ser väldigt positivt på AIKs framtid. Och hur kommer du följa AIK resten av säsongen? Nej, men som jag gjorde förut, kolla på de matcherna jag kan och följa lag på det sättet på TV. Får vi se att vi ses vid SHL nästa säsong förhoppningsvis. Ja, jag hoppas det.